يلا نروح من الاول. يلا الدف هذا انا انت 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 بيا انت بيا انت بيا انت بيا علي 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 Ta resten nu också killar. Jag har övertag nu. Hur mycket pengar nu är det? Nej. Det här ska vi inte fatta. Ja, vi gör det. Vi gör det. Men, det är inga HL eller någonting. Bara gå upp direkt. Vi är skitande. Kör efter. Alla går tower. Kan du ställa dig upp i tower? Jo, jag går upp i tower ibland alltså. Ja, det är. Det är skitnice. Så kollar jag mig när du poppar. Ja, gör det. Det var fett grönt. Jag går upp på femman i början. Jag vet, jag vet. De kommer snabbt tror jag. Ja, snälla gå på då, gå på då. Ja, nej, vänta! Folk Alex! Nej, jag vänder! Ut i Arne! Gå på då, snälla, gå på! Bra! Rätt bra! Bra! En kod, kod, kod! En kod, en kod! Dog han? Ja, han dog. Han dog. Nej, bra! Rätt bra killar! Fett nice för det. Kom igen nu! Pumpa runder nu! Släpp inga! Kör med kurvan och kör! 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 Hörrni, vi tre alla går ut i länk och lägger hålen på. Kommer ni det? Ja, gör det, gör det. Då har alla GF, alla vi tre går ut. Nej, går det ordentligt stället då. Så går du upp på dem. Då lägger hålen över så går du upp i ordentligt. Vi har samma som förra runden. Nej, vet vi inte. Är det bara bra här? Gör det ordentligt. Kom igen! Ja. Nej. Bra! Här är alla här också. Dödlig han eller? Han var ju där!